En stor dag. Vi gratulerar Frankrike på nationaldagen, kronprinsessan Victoria på födelsedagen och hela svenska folket eftersom vi fått en drös starka bolagsrapporter och ett rykande färskt avsnitt av EFN Börslunch. Det är tisdag den 14 juli, 14 förstås för frankofoner. Inte så rolig börsdag däremot, trots att konjunkturbilden av de rapporter vi har fått har varit företrädesvis positiv. Vi ska fokusera på hälsovård i det här avsnittet tillsammans med Hugo Schmidt från Rehman & Partners. Roligt att ha dig här. Ganska dyster börsomgivning på grund av geopolitik, större attacker, mer konflikt i Iran. Jag funderade på om jag skulle fråga dig om det har någon bäring för hälsovårdsspanare, men det har det, säger de. Ja, nej men framförallt för biotekniksektorn skulle jag säga, även i viss mån medicinteknik. Ränteutsikterna påverkar ju riskvilligheten och speciellt när du har vinster långt ut i framtiden som bioteknikbolagen tenderar att ha, så blir ju diskonteringsräntan rätt viktig. Så att det brukar finnas en invers korrelation mellan ränteläget och hur bra bioteknik går. Så stigande olja, inflation, högre ränta, sämre för bioteknik på grund av dess spekulativa. Och det här brukar nästan alltid hålla den inversa korrelationen då, eller omvända korrelationen. Men den gjorde inte det i juni. Då steg räntorna, men bioteknik gick jättestarkt. Så att det var ovanligt, men det välkomnade ju såklart vi. Kul att du säger det. Jag vill prata mycket mer om vad som hände i juni och det stora sentimentsskiftet vi kanske kan prata om för sektorn. Men det är en intensiv rapport. Vi har ett par rapporter inom hälsovård också som jag skulle vilja prata om. En av de större är Arjo som kom in lite starkare än väntat och som stigit lite på börsen. Du tycker inte att det här är något riktigt styrkebesked? Nej, det är ju lite att man får återbetalning utav vissa tullar. Så domstolen slog ju ner Trump-administrationens tullar tidigare och tullfrågan hänger fortfarande lite löst, och justerar man resultatet för de här tullåterbetalningarna så tycker inte jag att det är någon vidare bra bruttomarginal man visar. Organiska tillväxten är ganska bra för att vara Arjo. Men Arjo är ett relativt låg tillväxtbolag, relativt låg innovation, och inom medicinteknik så brukar innovation följa prissättningsförmåga. Så desto mer innovativ du är, desto mer pris kan du ta. Och om man inte kan ta mer pris, då är man ett offer eller man är utsatt för prishöjningar för inputkostnader. Så om du har kostnadsinflation så blir det marginalpress helt enkelt. Och det här är en återkommande. Det här har varit något som varit återkommande för Arjo. De har haft en bruttomarginal som har stått och stampat en del kvartal. Min kollega Ture Wester skriver på efn.se att det här är inte vändningen, det är inte ens början på vändningen, men det kan vara slutet på svackan. Hårda ord, men om vi ska blicka framåt, vi har ändå en ny ledning och en kapitalmarknadsdag. Ja, precis. Och den är ju viktigare än den här rapporten. Vi fick ju, om man läser vd-ordet så fick man ju några små kanske indikationer på vart vdn vill ta det här. Men vi får vänta då tills den 24 september då bolaget har kapitalmarknadsdag och den nytillkomna vdn ska presentera lite nya finansiella mål och vad man kommer ha för kapitalallokeringsprioriteringar. Så ska man avyttra delar av verksamheten som det har spekulerats i, eller ska man göra förvärv in i nya marknader, eller ska man göra tilläggsförvärv, ska man betala ner ytterligare skulder, ska man köpa tillbaka aktier. Ganska viktiga frågor som investerare vill ha svar på. Sent igår fick investerare i BioArctic goda nyheter från Eisai som fått ett FDA-godkännande. Det handlar om ett enklare sätt att dosera behandling av tidig Alzheimer. Berätta. Nej, precis. Så att det här är då subkutant som det heter. Det är att du helt enkelt kan administrera sprutan själv in i underhudsfettet. Och det här gör ju det betydligt enklare för patienten att istället för att behöva åka in till sjukhus och få dropp på klinik som kan ta timmar, så kan du administrera dig själv i hemmet helt enkelt. Så att det är en inkrementell positiv nyhet för BioArctic. Och så läste jag det också, men sen började jag fundera på om jag har fått en diagnos för något så allvarligt som Alzheimer, då kanske inte ens ett sjukhusbesök skulle avskräcka. Jag försöker förstå hur försäljningsdrivande sådana här förbättringar. Nej, precis. Alltså man kan väl säga så här att
vad du själv medger att du har för sjukdomsbild kan påverka hur mycket behandling du vill ha. Och då kan det vara viktigt att du kanske inte behöver åka in till sjukhus. Men precis som du säger, att har du svår demens så kanske det inte är så bra att du ska administrera dina egna läkemedel. Oftast så kanske de här patienterna har närstående som kan hjälpa till. Det här är tänkt då för patienter som har mild kognitiv nedsättning. Så att det är lite av ett tvåeggat svärd. Mild kognitiv nedsättning får man också när man ska kasta sig in i och försöka smälta alla rapporter som ramlat in idag. Vi har en bild på några bolag som rör sig. Vi lämnar hälsovårdssektorn. Huvudsakligen XVIVO ska vi återkomma till. Notera Norion Bank bland förlorarna. DNB har varit ner ett par procent som ju äger svenska Carnegie på Oslobörsen efter marginalpress på räntenettot. Där Mycronic är en av vinnarna som jag vill prata lite kort om. Vinsten för aktier ökar kraftigt från 2,30 2,28 till 2,70. Orderingång på rekordnivå. En ökning på över 100% för ett år sedan. Kassaflödet är starkt. Bolaget höjer prognoserna i glada toner. Delvis drivet av AI-relaterad kretskortstestning. Men vi ska inte stanna allt för länge vid rapporter. Men som hälsovårdsinvesterare, ska man titta, är kvartalsrapporten intressant eller är det forskningsutfall och regulatoriska nyheter som driver kurser mest? Ja, det är en jättebra fråga. Jag skulle säga att rapporter är viktiga, men sen så har du ytterligare åtminstone 2 stora betänkligheter som du måste beakta om du är hälsovårdsförvaltare. Och det är ju dels då att läsa och tolka och utvärdera vetenskapliga studier och sen också förstå den regulatoriska miljön med godkännanden och också hur betalare agerar, oavsett om det är då myndigheter eller privata sjukförsäkringsföretag. Så att det är ju någonting som vi spenderar väldigt mycket tid på, är att djupdyka både i det forskningsmässiga och vetenskapliga och har djup kompetens i vårt förvaltningsteam där. Men jag spenderar också väldigt mycket tid på den regulatoriska miljön och att försöka förstå hur betalare utvärderar olika behandlingar och läkemedel. Försöka förstå har vi gjort också hur Ericsson mår. På det stora hela bra, men dagens rapport var ju blandad får vi säga. Så här sammanfattade Nordeas Martin Björsell rapporten i vår morgonsändning tidigare idag. Ja, men det är väl en rapport som bjuder på både bra och kanske lite mindre bra saker. Det är ju en bra rapport om man tittar på resultatet och sen så kanske lite då svagare om man tittar på utsikterna kring bruttomarginal. Bruttomarginalen, inte minst inom Network, som riskerar att tyngas av högre kostnader, säger Börje Ekholm. Marknaden tog fasta på de här svagare framåtblickade delarna av rapporten. Lite raljant kan man ju säga att Ericssons aktie alltid stiger eller sjunker med 8% på rapport. Idag blev det senare. Min kollega Pontus Samimian Johansson sammanfattade det pessimistiska mottagandet så här. Ekholm varnar om ökade kostnader för komponenter och det här trycket kan ju komma att öka. Det vet man ju inte riktigt och marknaden tycks ta fasta på den här oron även fast det finns positiva delar i rapporten. Bilden är väl att det är en positiv rapport i grunden och att prognoserna man gör också har positiva delar i sig, men att marknaden då ändå väljer att titta mycket på de här negativa delarna. Negativt tolkningsföreträde har vi sett också i XVIVO, en av dagens stora förlorare. Inte helt lättläst där heller väl. Aktien har rört sig lite grann under dagen. Ja, precis. Aktien har fallit en hel del. Den var lite lik Arjos rapport. Det är ju 2 väldigt olika bolag, men även fast de båda är medicinteknikbolag. Bra organisk tillväxt, framförallt inom hjärta. Och kärnverksamheten som egentligen... Här finns en ordvits, organisk tillväxt när man håller på med organ. Precis. På den. Ja, precis. Man har sett några sådana i olika säljrapporter i sina dagar. Så att kärnverksamheten är lunga och den håller på att återhämta sig fint. Den hade en väldigt svag Q2 förra året. Och precis som du säger, det här är ett organdonationsföretag. Men marginalerna levde inte riktigt upp till förväntningarna och det är väl det som har varit lite frågan kring XVIVO, ifall de kan expandera ifrån kärnverksamheten in i hjärta och njure och lever och fortfarande bibehålla lönsamheten. Topline var bra men marginalen en besvikelse. Alltså. Varför är det så svårt att hålla upp på marginalerna?
För i XVIVOs fall så har det dels att göra med den geografiska mixen och produktmixen. Så att de här lådorna som du hanterar och transporterar organen i, det är lägre bruttomarginaler på dem än på förbrukningsvarorna, på vätskorna och sådär. Så att dels produktmix och sen så också geografisk mix. Du har lägre bruttomarginaler utanför USA. Igår pratade vi om den här rapporten lite grann inför och gårdagens gäst noterade att en CE-märkning, en slags kvalitetsstämpel från EU, är väldigt viktig. Jag antar att en sån inte sammanfaller med rapportdagen nödvändigtvis, men Nej. Fick vi några nyheter om den i rapporten? Nej, så vi går och väntar på den och den har blivit uppskjuten. Man har indikerat någon gång under sommaren. Ledningen vet ju inte själva när den ska komma. Så det är ju klart det är svårt för dem att ge något definitivt där. Men det hade varit en viktig katalysator. Så det går vi och väntar på. Sen så ska man också fila för en studie i USA under andra halvåret. Så att, det är de 2 regulatoriska bitarna som man också går och väntar på lite. Sen ska ju sägas att aktien hade varit ganska stark senaste månaderna. Så att man får också hålla det i åtanke i dagens nedgång. Då. Precis, ner 8% lite drygt idag, upp 43% i år. Precis. Ändå. Så innebär det att det är en dyr aktie eller mycket spekulativa komponenter i utvecklingen? Ja, precis. Frågan vad som är dyrt, den tror jag vi skulle kunna diskutera ganska många timmar, men det är en hög multipel. Ja. Det är det. Då tenderar ju att det är ett ganska litet bolag, en hög multipel, då tenderar det att finnas en känslighet från börsaktörer på mindre missar. Helt enkelt. Jag noterar att de är Arjo och XVIVO ungefär i samma härad värderingsmässigt, vilket förvånar mig. Jag hade gissat att Arjo var mycket större. Vilket är roligast tycker du? Är XVIVO mer spännande än Arjo, i så fall hur mycket mer spännande? Ja, nej, men det är som dag och natt. Sjukhussäng på natten, transplantationer på dagen. Ja. Och då är XVIVO ett betydligt mer innovativt och spännande bolag. Det är inte så att XVIVO står utan konkurrens. Man har Transmedics i USA som är en beprövad spelare. Och liksom den vetenskapliga diskussionen handlar framförallt om varm perfusion kontra kall perfusion, det vill säga om du ska hålla organet varmt eller kallt under transporten. Men egentligen är båda delarna, när du har perfusion, alltså när du har genomblödning, är bättre än att bara lägga det på is. Så att om det här kan växa fram och bli standardbehandling eller standard of care ska jag säga, i framtiden så ser ju utsikterna kanske bra ut för XVIVO, men det är fortfarande ett litet bolag som är relativt obeprövat men höginnovativt. Arjo är ju tråkigare men kanske stabilare. Ja. Instabilt är tyska Evotech, hittade när jag tittade bland europeiska aktier, backar 30% efter vad jag tolkar som en vinstvarning. Man sänker prognosen för 2006 och har vi problem med förseningar inom partneravtal och lägre vinster också. Kort reflektioner från det. Nej, men det är precis som du sa, det är partnerdelen som gör att man vinstvarnar kraftigt och man går från att tanken var att göra en svag vinst till en kraftig förlust då, och då är det ju kanske inte så förvånande att aktien faller nästan 30%. Läkemedelsutveckling och forskningstjänster med inriktning på bioteknik handlar det om där. Ett fat olja kostar $85 per fat och i dagens rapportsändning och digra rapportskörd noterar vi bland annat Dometic som kom in svagt. I morse hörde vi Juan Vargas berätta för EFN att stigande oljepriser påverkar både konsumentens köpkraft, husbilsmarknaden och bolagets materialkostnader som plast tillverkas av olja. På samma sändning vill jag visa ett ursnitt ur vår intervju med pressade VNVs vd Per Brilliot. Det låter så här. Och tittar du på 6 månader så var det som första kvartalet liksom värdemässigt. Bolagen gick bra, men värdemässigt så skrevs de ner. Mycket för att liksom världen fick en AI-scare som drabbade de bolagen som vi jämför oss med på börsen, eller som vi jämför våra portföljbolag med på börsen. Så där var det liksom en stor nedskrivning. Det här kvartalet har det liksom varit lite stabilare. Liksom upp mycket i början och sen sådär. Nu bara i de bolagen vi följer. Men det är liksom lite noise som kommer på ett eller annat sätt liksom lugna ner sig. Och då
tittar man på de underliggande bolagen så går de bra, och det kommer visa sig i värderingen av dem så småningom, absolut. VNV:s innehav är alltså inte så mycket förändrade i andra kvartalet, men man rapporterar halvårsvis och där har man sett kraftiga nedvärderingar för jämförbara bolag trots att verksamheten växer. Businessen går bra, säger Per Brilioth. Jag tänkte att det kunde vara en liten analogi in i hälsovård generellt. Där har vi sett en lång tid av fin växande verksamhet, men totalt ointresse från börsens sida. Nej, det är helt korrekt beskrivet. Vi har varit lite frustrerade över att vi har tyckt att det underliggande vinstutvecklingen har varit god, men börsens fokus har varit annorstädes, kanske framförallt på halvledare och minnesaktier och annat AI-relaterat eller i år då. Sen såg vi en vändning i juni, så att det var kul att börsen fick upp ögonen för hälsovård när de AI-relaterade aktierna gick lite svagare. Så att vi tycker att fundamenta ser väldigt god. Du har skickat med en bild som handlar om indexfördelning, alltså hälsovårdssektorns del utav globala börser. Berätta vad vi tittar på här. Nej, precis. Som du ser så har hälsovårdssektorn blivit en mindre och mindre del utav index. Så det här reflekterar ju då att globala förvaltare har allokerat om från hälsovård till andra sektorer. Vi hade ju en liten baksmälla efter pandemin där det var en extrem hausse av förklarliga skäl. Du hade väldigt mycket bioteknikbolag som noterades i väldigt tidiga stadier, och sen så hade du också en hel del regulatoriska betänkligheter med läkemedelsprissättningsförslag från Trump-administrationen som tyngde sentimentet. Nu har vi kommit förbi det här. Vi har MFN-förslaget då, som är då det här läkemedelsprissättningsförslaget på plats, och vi har betydligt bättre förvärvsaktivitet. Vi har jättebra innovation som såklart är livsnerven i den här sektorn, och bra vinstmomentum. Så att förhoppningsvis så kan hälsovårdssektorn göra lite comeback nu. Men man kan inte säga säkert vad som hände i juni. Vi kan gissa. Tolkar det så? Absolut. Det var ju ingen enstaka katalysator som man bara kan säga men det här var liksom vändpunkten. Det var här det vände. Så att det är egentligen en rad faktorer då som har inträffat under förra hösten och början av det här året som jag tror sammantaget har lett till att fler och fler börjar nu få upp ögonen för hälsovårdssektorn. Vi pratade tidigare om att bioteknik var utsatt för ränteskiftningar när programmet inleddes, men biotech är väl det delsegment kan man säga som har gått allra bäst på sista tiden. Ja, precis. Det har varit bioteknik och hälsovårdstjänster som har gått allra bäst. Och bioteknik gynnas ju mycket av att vi har haft en sån stark förvärvsaktivitet. Så att många stora läkemedelsbolag möter ganska stora patentutgångar kommande åren. Och då behöver de förvärva pipeline helt enkelt. Och vi har sett i flera exempel att läkemedelsbolagens egna aktier stiger när de gör förvärv. Så att de bemöts väl utav börsen om de bara förvärvar rätt typer utav tillgångar. Jag undrar om du kan dra en parallell från fastighetsbolag som är underprissatta enligt fastighetsbolagen själva, Brilioths techbolag som är för lågt värderade om man inte är i AI-sektorn, till hälsovård. När du får affärer och förvärv så valideras värdet på något sätt och då kommer börskurserna upp också. Precis, och du brukar ju se rätt saftiga uppköpspremier inom bioteknik. Och det går ju tillbaka till det här som vi inledde diskussionen med räntan, att vinsterna ligger ju väldigt långt ut i framtiden, så att det är väldigt känsligt för diskonteringsräntan och det är väldigt känsligt för vad du gör för exitantaganden på hur stora de här läkemedlen kommer att bli. Så att utfallsmöjligheterna är ju ganska breda. Om biotech går bra så går medtech lite trögare. Kan vi säga att Arjo och XVIVO liksom bekräftar den tesen om att det är lite motigt i sektorn? Ja, sen skulle jag inte säga att de företräder sektorn som sådan. Vi kommer få rapporter kommande veckor från större amerikanska medicinteknikbolag. Bland annat då Johnson & Johnson som inte bara är ett läkemedelsbolag utan även är ett stort medicinteknikbolag som jag tror är först utav jättarna, och det kommer säga mer om hur medicinteknik mår generellt tror jag än vad vi kommer kunna utläsa i Arjo och i XVIVO.
Allra sist, ett litet mysterium. AstraZeneca handlades ner kraftigt i fredags. Det här är ett av era största innehav, så jag beklagar det. Överdriven reaktion sa många, men den har fortsatt ner måndag, tisdag också. Vad var det som hände? Det här var ett läkemedel som heter Wainua, va? Precis. Studieresultatet kom i torsdags då. Och det var en oväntad studiemiss från Astra. Man missade på primary endpoint. Och det här är då för någonting som kallas för ATTR-amyloidos. Det är en kompis till Skellefteåsjukan. Precis, exakt. Så att det här läkemedlet då, Wainua, det är redan godkänt i 20 länder och säljs för ATTR-amyloidos när det leder till nervskador. Så nervvarianten av den här sjukdomen. Som är regionalt koncentrerade i vissa kluster, har jag lärt mig. Det är i Portugal och i norra Sverige bland annat. Du är påläst, hör jag. Eller så har vi försnackat. Jag har lärt mig allt. Jag vet inte. Nej, men det stämmer. Så det var därför det var lite förvånande då att det är mycket större marknad när man skulle expandera in i då när det här leder till kardiomyopati istället för polyneuropati som är då den här varianten. Så hjärta istället för nerv, en liknande sjukdom. Precis. Man trodde att det mesta fanns på plats, men man blev besviken. Man blev besviken, man missade och det var... Astra har haft väldigt bra klinisk exekvering. De har haft bland de högsta hitratesen på studier utav alla stora läkemedelsbolag. Sen är det så att alla läkemedelsbolag misslyckas med studier från tid till annan. Det hör till. Så att Astra har en rad studier som kommer nu under andra halvåret som blir jätteviktiga, och det fina med Astra och varför vi gillar Astra är för att de är väl diversifierade. De har sådär 20 produkter som driver tillväxten fram till 2030, där de har då ett mål att de ska omsätta $80 miljarder. Och det är klart att hade de fått expanderad Wainua så hade ju det varit en enklare väg dit. Men den är inte alls omöjlig för Astra att nå. Jag reagerade på att man har pratat om $5 miljarder som någon slags peak sales potential för det här läkemedlet på investerarkonferenser tidigare. Sen vet jag inte om det är en totalsumma eller en årlig summa, och jag vet inte hur mycket salt man ska ha i en sån här... Det låter lite högt. Ett läkemedel eller en viktig studie som kommer läsas ut förmodligen inom några månader. Astra har bara indikerat under andra halvåret. Det är Avanzar-studien. Det är Avanza fast med ett R på slutet, så det är enkelt att komma ihåg. Och där har vi en peak sales estimat på $5 miljarder ifall det skulle lyckas då. Det skulle jag säga, det är en mycket större marknadspotential än vad Wainua var då. Så att nu pratar vi om lungcancer. Så det är då Dato-DXd tillsammans med Astras egna immunterapi som ska utvärderas som första linjens behandling. Och det är en stor marknad ifall man då lyckas med den här. Och sen så har man också en annan studie som heter Serena-4 som är inom bröstcancer, som också är en viktig möjlighet för Astra. Så att lyckas man med de här två, löser de ut bra, då kan ju Astra få tillbaka lite förtroende från investerare att de fortsätter med clinical execution helt enkelt. Jag förstår att du är part i målet, och jag förstår att det finns mycket annat att hoppas på i Astra, att man köper det just på grund av bredden. Men var de här 9-10%, var det överdrivet eller var det ändå motiverat för att det här var ett... Alltså nuvärdet på det här var ju mindre än så, skulle vi bedöma. Sen fanns det ju redan, alltså, eftersom marknaden bedömde ganska hög sannolikhet att det här skulle lyckas, så fanns ju en hel del inbakat i kursen. Och jag tror att marknaden kanske blev lite påminnelse om att även Astra kan misslyckas. Och aktien har ju också gått relativt starkt. Så att, som du säger, jag är en part i målet, men vi tyckte väl att reaktionen var någorlunda överdriven och ser att det är en hygglig risk-reward i aktien.
Även AstraZeneca kan misslyckas, men Hugo Schmidt på Rhenman & Partners kan det inte, för det här var ännu ett uppfriskande, livaktigt och kunskapsgivande program. Tack för att du tittat. EFN Börslunch är tillbaka igen imorgon, samma tid, samma kanal. Vi är också tillbaka i vår tidiga morgonsändning 07.30. Vi ses då. Hej! Du vet väl om att vi på EFN ger dig ekonominyheter hela dagen, inte bara här i podden. I Finansmagasinet hittar du aktuella berättelser, skarpa perspektiv och förklarande texter om börs, finans och näringsliv. Bland skribenterna finns Johan Norberg, Martin Krag, Katrin Kilos och Fredrik Strage. Dessutom gör Martin Kellerman comeback som serietecknare. Testa Finansmagasinet i 3 månader för 19 kronor i månaden. Prenumerera nu. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.